hela branschen har ett otroligt stor efterfrågan på elkraftsingenjörer. Och det är tusentals som behöver utbildas de kommande åren för att klara elektrifieringen. Och där är Högskolan Väst en otroligt viktig samarbetspartner. Just nu jobbar jag med två olika uppdrag. Vi ska göra om en transformatstation i Kungälv. Och i den andra så leder jag ett reläskyddsprojekt uppe i Dalarna. Att vara elkraftsingenjör är väldigt givande i och med att man känner stor del av utvecklingen på infrastrukturen för Sveriges elnät på olika fronter. Man känner att man är en väldigt stor del av samhället. Att jag skulle bli projektledare när jag skulle ta en examen, det var något jag inte hade förväntat mig. Jag verkligen inte gillar att plugga på gymnasiet. Då känner steget över till högskolan väldigt stort. Men nu med facit i hand så var det väldigt värt det och absolut inte så jobbigt som jag förväntade mig. Så nu sitter jag här som elkraftsingenjör på Railers och är supernöjd. 16 anställda i Trollhättan idag och inom några år skulle vi behöva vara dubbelt så många elkraftsingenjörer.